När jag fick veta om skolan så var det en dröm, liksom att kunna dansa och ha skola samtidigt. När vi skulle ha audition och jag kom in, det var jättepirrigt. När jag klev in i auditionrummet så tänkte jag le och se glad ut och göra mitt allra bästa. Jag fick en nummerlapp, jag fick nummer 18. Och så gick vi in i en studio och så var det jury där. Jag var inte så nervös när jag kom in, för alla var så här nästan som vi kände varandra och lärarna var jättesnälla. På antagningen till den här skolan så kom jag ihåg att vi skulle leka lejon. Vi skulle rita och krypa runt på golvet. Efter varje liksom dag så fick vi ett brev. På det brevet så stod det om vi gick vidare till nästa dag eller inte. Så öppnade vi brevet och så hade jag fått godkänt. Det var en fantastisk känsla, jag kan inte ens beskriva det. Jag blev helt överlycklig och ringde till alla mina vänner och familj. Att få stå på scen är det roligaste som finns. Man kan visa upp vad man har lärt sig och det känns helt magiskt. På skolan så får jag verkligen visa vad jag älskar med min dans och inspirera andra. Det är helt underbart att få stå på scen. Och man behöver inte ha någon danserfarenhet innan man söker hit. Man lär sig allting här på skolan. Jag tycker att alla ni ska söka till Svenska Balettskolan. Det här är en underbar skola med mycket dansglädje där alla har samma intresse. Alla kan dansa, alla har dans inom sig. Det behövs bara kanske en audition för att få ut det.